Den första var att hon klev av levande. Den andra medgav han att hon hade dött ombord. Men han hade inte styckat kroppen utan det var en olycka. Hon fick luckan i huvudet. Och nu tredje förklaringen här då att han faktiskt har styckat henne och att hon dog av förgiftning. Jag tror att vi långsamt faktiskt är på väg mot ett fullständigt erkännande. Jag tror att Den här miljön som han nu befinner sig i, med pressade för hela tiden gör att hans, hans självsäkerhet och hans försvarsmur långsamt håller på Så jag tror inte det här, är sista, det här är inte sista förklaringen. Och då undrar man, ju naturligtvis, Eftersom man hittat eh, de flesta kroppsdelar från Kim Wall utom armarna, eh, om hon dött av kolmonoxidförgiftning eh, om det går att, att, så att säga, härleda i en, en obduktion av kroppen. Nu är inte jag någon expert på det, men rimligen, om det är en sån förgiftning så kraftig att hon har dött av den, så borde man väl kunna se spår av den i, i lungorna. Men förklaringen halter ju väldigt. Jag menar, om hon nu har dött av en förgiftning ombord på båten, så är ju det en olycka.